släkt forskar lite. Hörru, det har jag med. Min morfar hette Gustav Björkman. Ja, i alla fall så hade jag Lord MacBlack i Skottland, von Chicken i Schweiz och Afschmoken i Frankrike. Jag ska hälsa på familjen Chicken i helgen och du ska följa med. Nej, nu går det för långt. Alltså, det blir för dyrt. Bara för att hälsa på några kycklingar. Jag kan smuggla med dig i väskan om du vill. Först tar vi färjan till Köpenhamn och sen tar vi tåget till Bern. Hellre betalar jag än att komma med i den där väskan. Men jag betalar inte mer än nödvändigt.